Hej på er och hej på er och välkomna till en ny vlogg. Klockan är 3 faktiskt. Jag har inte startat den här vloggen förrän nu. Nej. Men jag och Nova sov typ till klockan 12. Och nu har vi bara legat solat och ätit frukost. Och sen kände jag så här, fan jag borde vlogga idag. Men jag är i alla fall i Marbella. Alltså what? What? Hemma hos Nova här i Marbella. Så jag ska vara här till på lördag och sen ska vi åka hem tillsammans till Sverige. Men idag ska jag vlogga i alla fall. Det enda planen vi har är att vi ska käka middag där nere. Inte i Puerto Bros, men någonstans där nere. Ikväll på Occo. Ja. Så ni ska få hänga med på idag. Så häng med. Nu ska vi i alla fall ta ett litet dopp. Ja. Och annars har vi, jag ska visa vart vi har chillat hela dagen. Det ser lite kaos ut. Men här har vi chillat. För vi orkade inte gå till poolen. Så vi har legat här och haft en lite chill. Där i poolen, men det är det här jag har försökt läsa. Det gick inte så bra. Så vi lyssnar lite på musik. Och jag måste bara visa hur mysigt det är. Kolla. Alltså det är bara små så här gullig hus. Okej, det är dags för lite lunch. Jag och Nova har fått food delivery av Le Padre, Novas pappa, med lite sushi. Alltså hur nice. Jag ställde faktiskt lite frågor på Instagram. Så jag tänkte, eftersom jag började den här vloggen så sent, så är det väl bra att fylla ut den lite om ni har några frågor att ställa oss. Så tänkte jag att vi kan göra en liten mini-mukbang i den här vloggen. Okej, favoritlåt just nu. Har du favoritlåt just nu? Mm. Jag kan inte prata favoritlåt. Yeah. Jesus from LA från, med Alec Benjamin. Hur vem? Alec Benjamin. Aldrig hört den låten. Jag har typ ingen favoritlåt. Jag lyssnar bara på så här. Eller jo, det kan ha favoritlåt på sommaren. Men jag har bara lyssnat på massa olika låtar. Dock är jag tycker det är fett mysigt att lyssna på. Och typ så här åker bilen på roadtrip med Lalles låt som heter Sand överallt. Först tyckte jag den sög. Men nu tycker jag den är bra. Mm. Jag tycker den är skitdålig. Tycker du? Mm. Jag skulle kunna tänka mig att jag tyckte det som är lite såhär, att det är lite mormors låt, men nej. Tips på vad man kan göra medan man solar. Alltså Nova hatar att sola. Du kan ju inte sola. Jo. Nej. Jo, du är brun, men. Mm. Lyssna på bra musik. Ja, alltså det är jätteviktigt tror jag att liksom lyssna på någonting. Alltså, hitta en bra podd. Egentligen alltså, i podd, jag tycker typ som, om det är en bra sommarprat, alltså sommarprat kan man visa ibland. Om det är bra, inte någon säkert, man vill bära. Men Penny och Peggs sommarprat. Podd? Nej, podd. Ja, podd är precis. Bra. Jag skulle nog lyssna på podd eller på skitbra musik. Men det kan man också tröttna på efter typ 10 minuter. Eller läsa om man gillar det. Nej. Eller typ kolla en tidning, alltså såhär. Typ eller bara kolla tidning på och sånt. Men det går, man ser ju någonting. Nej, om man ska sola ryggen. Men alltså inte såhär Svenska Dagbladet utan typ såhär en R-tidning så här, som man får lite inspiration. En skvallertidning. En skvallertidning. Nej men om ni solar ryggen då kan ni fan kolla på serier. Jag har aldrig gillat soja men det var så gott jag äter. Visst var det? Gud, jag ställer den här inne sen så vi inte skulle. Är det första gången du har soja? Ja, aldrig soja faktiskt. Vad är våra favoritserier? Det är ganska såhär korta frågor men. Friends och Gossip Girl. Alltså. Nej, Friends är min obsession just nu. Det har varit din obsession på sommaren. Ja, jag menar alltså Friends. Jag har aldrig sett Friends. Men jag har lite wasabi, det kanske är det för en gång. Ja, kanske, för jag hatar salt, det är det värsta jag vet. Mm. Nej men, min favoritserie är typ också Gossip Girl. Jag håller på att kolla om den nu, alltså. Oh, den är så jävla bra. Den har ju typ inte ens någon bra handling, alltså den hänger så här vettigt eller något man bör veta eller typ så här. Alltså sorglig eller läskig, utan det handlar ju om att folk typ gör slut och blir tillsammans och är så jävla ytlig det bara kan bli. Men den är ändå så bra, det är den är så jävla bra. Sen gillar jag Stranger Things också. Ja, Stranger Things gillar jag också, men det är också en sån där grej man kollar på en gång. Man kollar inte om Stranger Things. Jo, typ. Jag skulle kunna kolla om det, fast jag hatar att kolla om serier. Jag fattar inte varför man gör det, så att. Gossip Girl kan jag kolla på 1000 gånger. Clueless kan jag kolla jag på 1 miljon gånger. Jag tycker också The Carrie Diaries. Har du sett den? Mm. What? Du måste se den då. Den är jättebra. Det är bara 3 säsonger. Carrie Diaries, alltså wow. Vad kan göra dig riktigt arga?
dig. Tack. Jag ska. Jag vet typ inte. Alltså jag blir typ, jag blir inte arg så ofta. Jag blir väldigt mycket ofta ledsen eller irriterad. Men okay, jag är ganska lätt irriterad tror jag. Eller du är lätt irriterad när man sitter och äter och du blir irriterad när man typ smaskar eller sån där grejer. Ja, så kan du bara vara. Ja men jag är verkligen så här små, jag blir verkligen av små saker, alltså jag kan bli så här, jag kan väldigt lätt bli småsurig eller så här tjurig. Ja lite tjurig men alltså, du blir typ hela tiden. Vi har ju aldrig bråkat. Nej, att du blir irriterad. Nej men det är skönt, för det är bara att vi kan, det är bara för att vi säger till varandra när vi är irriterade på varandra. Men jag vet inte, jag kan typ inte bli riktigt, jag tror jag aldrig varit riktigt arg. Om inte typ såhär, något som gör mig riktigt arg, det är om någon skulle typ bete sig illa mot någon i mina nära och kära. Alltså då bara, wow. Vad är det riktigt arg? Förutom mig då. Jag skojar. Vad är jag biten? Nej men, jag vet inte, det är inte så mycket som jag med. Nej men vi blir väl arg bra, men. Nej men det blir väl av olika anledningar. Ja. Okej, den här frågan vet jag att jag har svarat på innan. Men jag kan ju fråga några. Vad är din killsmak? Eller tjejsmak om du gillar tjejer, men du, jag vet, vad jag uppfattat så gillar du killar dig. Det var jag. Mm, ja. Du dras till killar. Får jag gissa? Mm. Typ såhär, en riktig såhär svenne. Såhär blont hår och typ mitt benar. Och jag lovar att du typ dras till äldre också. Mm. Men det är för du är ganska mogen för din ålder. Jag har ingen killsmak, jag säger bara äldre. Nej. Nej, det kan jag inte säga. Nej. Nej, någon, nej. Men då blir det som att bara någon är äldre så är du blir taggad för det. Nej, så men. Så kan man inte vara. Okej, men lång. Mm. Längre än mig. Mm. Hur lång är du? 1,69. 8? 7? 1,68 tror jag. Mm. Ja. Lång. Det känns som att du i den åldern när alla killar så antingen är man typ 1,50 eller så är man 1,80. Man har antingen börjat växa eller så har man inte börjat växa. Förstår du? Ja. Eller är alla korta? Nej, jag tror att det är det du säger. Lång, snäll. Du bor i Stockholm. Går på Manilla. Jaha, du snackar om något speciellt nu. Äldre! Nej, jag skojar bara. Du snackar så om en speciell kille. Nej, men. Okej, okay, Nova gillar alla killar bara de är äldre, punkt. Ja, då har vi det. Bra. När tänker ni flytta hemifrån? 18. Va? Där är vi verkligen olika sund. Jag säger såhär, jag ska bli ung mamma. Nu kommer alla killar dra. De bara, vi vill inte ha någon jävla morsa och barn. Nej men, jag vill inte vara såhär, nu fyller jag 18 och flyttar hemifrån. Absolut inte. Så jag fyller 18 och de typ mindre än ett år. Jag kommer absolut inte flytta hemifrån då. Men, jag tänker att när jag gått ut gymnasiet kommer jag väl bo hemma. I typ något år. Och sen så kanske om jag pluggar kommer jag flytta hemifrån i samband med det. Eller om jag flyttar utomlands. Eller om man ska få kille. Om man ska få en partner så flyttar man ju troligen hemifrån. Då är det ju skönare. När man är äldre. Men jag skulle helst vilja bo hemma hela livet. Anna. Nej men det var gulligt. Det var Oliver som skrev när jag skulle flytta hemifrån. Nej. Han vill att man ska bo hemma. Oj gud vad jag spottar. Vad betyder sola slash bada? Frågat igen. Vad vill vi? Sola eller bada? Typ alltså sola. Sola. Eller alltså, ligga på en badmadrass. Ja, i poolen. Sola på en badmadrass i poolen. Alltså wow, där har vi det. Favorit youtuber at the moment. Min favorit youtuber är Anis Domemina. Jag älskar honom. Det driver. Jag driver inte. Jag skojar inte överhuvudtaget. Gåna och Random Making Movie. Eller heter de det? Random Making Movie. De här med kulan med dem. Du är. Jag tycker de är jätteroliga. Kan du och Oliver kolla tillsammans? Ja, kanske. Ja, det gör vi. Jag kollar på The Ace Family, Penny Parnevik och Alicia Marie gillar jag. Jag kollar inte på några amerikanska. Jag fattar inte svenska. För några år sedan kollade jag på en sån här My Name is Eva. My life is Eva. Just det, inte My Name is. Du bara. Fast hon har faktiskt blivit jätterolig. Jag tycker om henne. Hon är rolig. Hon är hon vloggar när hon typ reser runt världen. Ja, jag fattar inte hennes liv. Jag tycker hon är en, jag fattar inte vad hon jobbar med. Jag tänker på med henne är att hon typ ibland har hon eller jag vem som är hennes pojkvän? Ja, fast jag tror hon har gjort slut med. För att hon ligger ut med nya killar hela tiden och så bara I love you. Sen kan man ju ha killkompisar. She's a player. She's a player. Bitch. Såg vi på flygplatsen men vågade inte säga hej.
Säg alltid hej till Engla där, hon är så himla snäll. Alltså om det är någon som kommer fram och säger hej, alltså jag blir så jävla glad. Det har typ inte hänt sen året sockerbaga. Jo, det hände i Köpenhamn. Du har känslan att gå fram i Köpenhamn. Riktigt. Mm. Gullis. Mm. Som var skit, alltså hon var skitchill. Hon var jättenäst. Ebba. Jag skojar inte, hon heter Ebba. Gud vad schysst. Det var, det, var typ nice. Det var första gången någon kom fram typ, alltså, sen jag var med i årets sockerbaga. Det är en passande fråga, för det snackade vi om i morse. Mm. Har ni konfirmerat er, aha, eller ska ni konfirmera er? Vilket konfirmeläger i så fall? Jag har fan pratat ganska mycket om det. Ja, jag konfirmerar mig nästa sommar. Och då ska jag gå husära. Med mamma kapsar. Och du har inte konfirmerat. Nej, jag konfirmerade mig inte. Och jag har typ ingen anledning. Alltså jag bara gjorde inte det. Och jag ångrar inte det nu. Men jag tror att det är jätteroligt att göra det. Alltså man, vissa gör det ju verkligen, men du gör det ju mest bara för lägret. Jag gör det bara för att det är fett roligt att bara hänga med kompisar och träffa några människor. Det är inte så att jag gör det för att du tror på Gud så mycket. Har ni några extra jobb? Ja, du har ju YouTube. Jag säger att jag bara har ett jobb, men egentligen har jag två jobb, för YouTube är ett jobb. Ja. Men jag jobbar ju på en restaurang som heter Nummer 8 Sushi som ligger i Bromma. Det är riktigt gott där, recommend. Mm, sushi. Så där jobbar jag en dag i veckan. Och sen på lov. Och sen jobbar jag med sociala medier. Vad skulle jobbar du? Ja. Eller nej. Eller... Jo, det gör du ju. Alltså jag bara hjälper till barnvakter. Mina... Men du gör ju det ganska mycket. Ja, typ en gång, alltså inte riktigt en gång i veckan. Det känns som du var mer än en gång i veckan. Nej, bara, nej, en gång i månaden. Okej, men du är väldigt duktig med det. Kan du snälla göra en fler outfit-relaterade videos? Ja. Det kan jag. Dock, alltså jag gjorde en veckans outfits i våras som blev ni gillade jättemycket. Och sen så gjorde jag en till, men den blev inte lika men jag tror att jag det kanske var dåligt redigerat. Nej, jag tycker det var skitbra redigerat. Det var bara att jag tror bara att folk kanske vill ha det skolan. Blev så korta. Det var roligt när du gjorde en outfit som en vlogg. För när du bara filmade lite, då blev det inte så intressant. Då blev det så här, tack. Mm. Ja, för att första jag gjorde var just mer som en vlogg. Och andra var mer som en såhär, men då ska jag göra en vlogg. Och sen så tänker jag att jag kanske kan göra någon slags inför skolan, såhär outfits-videos inför skolan. Ja, men självklart kan jag göra det. Jag vet dock inte hur, alltså om ni har några tips på hur jag skulle kunna lägga upp en sån video får ni gärna säga det. För att jag, det enda jag kan komma på är såhär veckans outfits typ. Eller, alltså för lookbooks tycker jag inte om att... Jag har frågat om var anonym. Jag tyckte jag var så snäll. Hur är en bra kompis? Nej, men jag skulle säga först och främst att man ska såklart ha roligt med människan. Men också lita på den. Att den ska vara trustworthy. Alltså att man ska ha förtroende till den eller till varandra. Mm. Att man ska kunna varandra. Att man ska sätta, att man ska kunna prata med varandra. Om både djupa och icke-djupa saker. Jag tycker att det spelar ingen roll för att man är lika som personer eller olika. Ja. För det tror jag inte spelar någon roll. Bara man är kul tillsammans och litar på varandra och klickar. Ja. Är det bästa med att vara utomlands? Jag tycker solen och värmen. Jag tycker och typ att bara komma bort från allt och bara liksom, och det blir bara, alltså jag blir lugn. Alltså, man blir verkligen, man typ släppnar av på ett helt annat sätt. Men så tycker jag typ när jag är på landet, alltså i Sverige också. Bara man typ hamnar på ett ställe där inte liksom alla runt omkring, alltså man vet vad alla gör och det blir så himla så hets att man måste hitta på grejer eller bara att man måste göra saker. Vad händer med din sellout? Har jag fått fråga om det? Ja. Det är så här. Nu ska jag berätta för er. Alltså jag har tagit alla kläder. Ja. Nova betalade 500 000 kronor så fick hon allt. Nej, men det är nämligen så att nu i augusti ska jag skaffa en butik på Sellpy istället. Vilket gör det mycket enklare för er och för mig. Så där kommer jag sälja alla mina kläder. Och jag tyckte verkligen om selloutan. Och jag vet att ni också gjorde det. Men jag ska helt enkelt öppna en butik på Sellpy istället. Och det händer nu i augusti. Så det blir riktigt roligt. Så håll utkik. Det är därför jag i alla fall inte har lagt upp något i selloutan. Men jag har rensat min garderob. Alltså jag har verkligen rensat min garderob. Mycket, alltså så mycket kläder som jag ska sälja. Men jag vill inte lägga upp i sellouten innan jag skaffat min butik. Ja. Hur mår ni? Hur mår vi idag? Jag mår jättebra idag. Vi sov 12 timmar i natt. Alltså jag skulle egentligen upp och yogat med Novas mamma. Eller hon har såhär yogapass. Skulle jag yogat med henne 8:30 i morse. Men det blev icke av, så vaknade jag klockan 12 istället.
Ja, och jag sover. Och Nova sover. Alltså om inte jag skulle väcka Nova, hon skulle kunna sova till typ 3. Alltså jag skulle inte. Nej, jag skulle kunna sova längre. Men du är helt sjuk. Alltså just, jag gick upp och gick på toa och Nova bara, då vaknade hon liksom. Annars, alltså du skulle sova hela dagen. Men så skönt. Alltså det är därför, det är det vi menar med att lugn också. Det är så här lugn där. Man kan bara slappna av. Man kan sova hur länge man vill. Ja. Så att vi mår bra. Vi har haft en riktigt chill dag. Det var lite minne tillsammans älskarinkanal. Och otroligt grym klädstil. Tack. Jag tror vi har svarat på den här i vår mukbang. Ja, oh my god, ni måste kolla på vår mukbang. De frågorna vi inte svarar på nu finns på vår mukbang. Ja, alltså, så spännande frågor. Men hörni, vi har checkat upp nu. Jag hoppas att man hörde oss och att ni har fått lite juicy svar. Snart måste vi börja fixa ordning oss. 16:30. Jävlar, vi ska åka om en timme. Nu kanske vi ska gå upp och skölja av oss och fixa ordning oss. Men nu fäng med. Puss. Okej. Gänget. Det har typ gått en timme kanske. Klockan är 16:45. Och jag har bytt om. Och vi har sminkat oss lite. Vilket troligen redan har svettats bort. Men. Det är lugnt. Jag tänkte att vi kan visa våra outfits lite. Nu ska vi alltså ner mot San Pedro. Nej. Puerto Banos. Alltså jag kan inte. Nu ska vi ner mot Puerto Banos. Och strosa lite där innan vi ska käka middag på Occo. Ja. Det här är min outfit. Jag har en sån liten byxdress från. Den här är från Sara som är på Chunky Sneakers. Hej Saga och Leon. Hej. Och till sist så har jag en väska från Nunu Bags som jag köpte i Köpenhamn. Och sen mina glasögon från Granny. Okej. Okay. Jag har med den här väskan från Stradivarius. Klänning Stradivarius. Skor. Vet inte. Någonstans i Marbella. Smink. Alltså det är så fin! Kaja, shout out! Hej hörni, vi har anlänt Puerto Banos nu och ska strosa lite i butiker innan vi ska äta vid 7, så att vi har en timme på oss och kolla lite. Men ni får hänga med. Vi sprang in på Stradivarius för att köpa ett par örhängen lite snabbt. För den här sommaren har jag tappat bort hela mitt smyckesskrin eller smyckespåse. Och alla mina örhängen. Så att jag behövde. Oj, vad coolt, var det 2? Ja. Nej, det var 3-1. Ja, jag kan coolt. Inte så med dem när jag filmar. Men jag skulle bara säga det. De var på rea. Nej, de var inte på rea. Men de kostade bara 60 spänn. Ja. Nu ska vi in här. Jag gillar inte varje shopping mall. Och ändå är jag hoppallig. Okej, gänget, en liten update. Nova är sjuk, så jag åkte till Occo med min moster och Nova åkte hem. Så just nu är jag här och har käkat middag med det är jag och alla gamlingar, jag på sen, men så får man inte säga så gamla är jag inte. Men jag och alla äldre. Och vi käkar middag och det är skitdåligt ljus där ute, så jag filmade inte och sådär. Men jag är på toaletten nu. Men vi har bara käkat middag, det är libanesiskt. Det är jättegott. Men jag uppdaterar helt enkelt er med tiden. Puck! 45 minuter. Som förföljde. Eller som, alltså det var så konstigt. Vi står i kön. Okej hörni, vi är hemma nu. Jag var ju ner och käkade middag på Occo som jag sa. Och sen så åkte vi till några familjekompisar och hängde lite hos dem. Mm-hmm. Men nu är vi hemma och ska sova. Men jag tänker att jag fortsätter vloggen imorgon. Så vi ska bara godnatt nu, så ses vi imorgon bitti. Och då ska vi på marknad. Så ni får hänga med då. Pok. Pok. Så kram. P-O-K. God morgon, vill du säga god morgon Nova? God morgon. It's the day after, jag och Nova sov. Vi käkade lite frukost och är nu på marknad. Klockan är typ 11 och vi ska strosa lite på den här marknaden. Sen blir det lite beach club och ni kommer få hänga med hela dagen. Men jag tänkte bara säga det. Vi är klara på marknaden, vi var inte där så himla länge. Men det var fett mycket folk. Men i alla fall så köpte jag en grej och det var den här väskan. Och Nova hjälpte mig att pruta. Men den här tror jag blir jättenice till stranden. Och sen i sensommar i Stockholm. Men nu ska vi i alla fall gå någonstans. Jag vet inte vart. Men ja, jag är så svettig. Okej, nu har vi satt oss på något som heter Owl. För att ta en islatte. Jag vet inte om ni ser. Men om ni ser så har jag knäppt upp mina byxor. För jag har jätteont i min mage. Men det är okej. Okej, dagens outfit. Först har jag flipflops från, jag vet inte. Sen har jag ett par Levi's shorts. Som jag tror köpte av Vintage. But I don't know.
Det är min syrras gamla. Sen så har jag på mig en sån här sjal som jag har gjort till en topp. Och jag brukar ofta få frågor om hur jag gör det. Och det är inte det är så svårt. Riktigt. Det är bara att vika den så här kors mot kors. Och sen så knyta det bak. Någon annan kanske måste hjälpa dig knyta den. Nå väl. Men det är faktiskt fett snyggt. Det funkar verkligen både till stranden och till party också om man vill det. Sen så har jag till sist ett par örhängen som jag köpte igår på Stradivarius. Och halsband. En ring från Edelblad, eller? Ja. Och ett halsband som jag köpte på stranden i Italien. Här är min ice latte. And here's an ice latte with almond milk. Klas också. Nej, Klas var inte liksom. Men Klas kom typ 3 dagar efter. Allting jag filmade i Marbella. Jag hoppas inte det här blir ett allt för hastigt avslut. Eller jo, det blir det. Men jag hoppas ni gillar videon. Don't forget to subscribe and like and do thumbs up. Do not do thumbs down. Puss på er.